Just nu då, nykejpat, nysolat och nypistat i Sundsvall Slalombackes dörra.se Dream Park. Ja. Hur ser det ut? Nej, det är grymt. Du gör det? Ja. Ja, vad säger du Måns? Sol. Kungen av Jibbing i Sundsvall. Vi kollar upp i funparken och det ser riktigt bra ut va? Ja. Säg någonting om parken. Jag vet inte. Säg någonting om din kollega Simon Lundå då. Han är gullig. Är han söt? Ja, visst är han det. Ja, det är nästan Måns klass. Ja, faktiskt. Vad blir det för trick då Måns? Vi är många, många trick. Ja. Vad ska du lära Simon då? Vad behöver du lära dig Simon? 360. Femma. En femma? Bra, då ska vi filma femman sen då. Nej, jag ska försöka. Deal. Bra, då ska vi filma det sen då. Sätt in när du är klar med det. Hej då.